Med hjälp av normmedveten pedagogik kan vi bidra till en skolmiljö där både eleverna och vi som undervisar kan vara sig själva och känna sig trygga. Men det kan vara svårt att veta hur vi kan förverkliga normmedveten pedagogik i vardagen. Vi har listat 3 tips att stödja dig som lärare att börja arbeta och tänka normmedvetet. Yes, och det första tipset, granska dig själv. Vi bär alla på omedvetna föreställningar, det är helt enkelt så vår hjärna fungerar. Därför måste vi bli medvetna om de här föreställningarna, för de påverkar hur vi bemöter eleverna. Till exempel för att jag passar in i den så kallade funktionsnormen så kan jag ha svårt att se och förstå hur personer med funktionsnedsättningar diskrimineras i vardagen. Som lärare måste vi vara medvetna om vår maktposition och våra privilegier. Ett tips för att bli mer medveten om sin position är att göra övningen teflontestet där vi reflekterar kring våra egenskaper och erfarenheter. Testet kan göras ensam eller tillsammans med kollegorna. Instruktioner till testet finns till exempel i Equalitas bok Skapa plats. Det andra tipset. Undersök vilka typer av begränsande normer som finns i ditt undervisningsmaterial. Det är en bra idé att kritiskt granska sitt undervisningsmaterial eftersom det brukar innehålla starka stereotypier. Ta till exempel en titt på vilka olika slags människor som syns i det material som du använder. Hur presenteras olika identiteter? Vem gör vad? Hur pratas det om människor? Undervisningsmaterialet ska ju motsvara den verklighet vi lever i och den består av mångfald. Eleverna lägger nog märke till stereotypier och noterar om du som lärare inte kommenterar dem. Vidga alltså det material du använder med bilder, videon och berättelser som har en bredare representation av människor. Och det tredje tipset. Granska ditt språkbruk. Ett sätt att förverkliga normmedveten pedagogik är att fundera på sitt språkbruk. Istället för att kalla grupper om elever för flickor och pojkar kan du säga till exempel elever, hej ni där, eller ni i bakre raden. Kom också ihåg att familjer är olika, så istället för förälder kan du tala om barnets vuxen. Dessutom är det viktigt att alltid ingripa då källsord förekommer. När du pratar om människor i undervisningsmaterialet, tänk på vilket pronomen du använder. Skulle du kunna använda pronomenet hen även om personen är feminint eller maskulint kodad? Diskutera de här olika orden med eleverna. För barn och unga brukar vara kreativa eftersom de inte är lika fast i gamla mönster som vi vuxna ofta är.